25, 21, sant eller falsk, undersök med din räknare. Tangenten till kurvan, punkt där x är lika med negativ 1, har lutningen negativ 1. Det kan du ge, titta. Så har vi shift 4. Oh, ni ser inte min. Så, där är jag nu. Och sen 1 dividerat med x. Sen kommatecken. Så, kommatecken, inte punkttecken. Och det här negativ 1 va? X är lika med negativ 1. Negativ 1. Negativ 1. Ja, oh, här lutningen negativ 1. Det var sant. Så i A är sant. Men den andra då? X upp till 3. Gå tillbaka. X upp till 3. Nej, det var ingen upp till 3. Så. Adderat med x. När x är. Har positiv derivata för alla x. Ska vi se. Det kan jag kanske inte. Men ska vi titta då. Vi har 0. Okej. Okay. Har vi 1. Det är också positiv. Jo, det kan jag säga varför. Nu kan jag säga. Det är sant också. 6. Ja, det kan jag säga. Varför det? Ska vi se. Om jag deriverar den här nu då. F av x är lika med x upp till 3 och där med x. Så f prim på den. X är lika med 3x upp till 2 och därmed 1. Så den här kommer aldrig bli negativ därför du har en kvadrat. Så även om du har negativ 1 till exempel, negativ 2, kvadrerar du den så blir positiv. Så svaret är ja, det är sant också.